Yes, då var vi tillbaka. Så det är inte på Gills veranda den här gången heller, utan vi är på Ulfs veranda och en av Sveriges enda kvarlevande EPA-traktorer. Jajamän. I grund och botten är det en ram från en 1928 års Chevrolet. Motorn är en 27a Chevrolet. Karossen Willys Overland, framaxeln en Buick. Någonstans i mitten av 20-talet. Bakaxeln är en Packard, bakfälgar Cadillac. Och växellådorna en är Ford och en är Dodge. En salig blandning. Ja, precis. Verkligen HPD. Hopplockade delar. Och vi hade ju faktiskt lovat er tittare att ni skulle få haka på besiktningen av den här. Men det har dragit ut så enormt på tiden och både höst och vinter är på ingång här. Så att vi tänkte att vi, nu när det funkar så kör vi ändå. Jajamän, nu är den ju fullt körbar och fullt körklar och helt i ordning ställd. Man får ju köra på inhägnat område, så att vi tänkte ta ut den idag. Vad är det som har hänt sen sist nu när du har fått igång den? Ja, det elektriska är helt färdigt och nästan det roligaste var att efter förra sessionen när du var här så var det en kar som hade en liggande startmotor. Så jag fick betala frakten, sen fick jag den. Så att nu funkar även startmotorn. Helt galet. Gött mos, eller? Ja, eller hur? Eller hur? Sen är det gjort klart det elektriska under instrumentbrädan, så det är helt färdigt nu. Så det som ska göras nu är att tejpa elsystemet så att det blir helt färdigt. Sen är det klart. Testkörningen med startmotorn var ju en grej för sig. Men genom att vi lyckades skimsa så han blev korrekt så fortlöpte det jättebra. Skillnaden på de här, det var själva infästningen här som går mot växellådshuset. Det var det som var den stora och hur långt det här drevet skulle fara ut. Så det var det som gjorde att det var så otroligt svårt. Och så eftersom den gjordes under så begränsad tid, bara 3 år. Men han som såg den här videon då och skickade, hur kunde han veta att den passade eller var det bara en chansning? Ja, han hade en känsla, för att grejen var att han för 40 år sedan hade han fått av en gammal farbror en hel hög med gamla startmotorer. Och när föraren gick bort så överlämnade han alla de här och tyckte att han kunde ta dem istället. Han hade inte gjort något mycket med de här. Men han tyckte att ja, men jag har ju en, då kan jag skicka den. Så det var ju galet fräset. Och det är ju en av 3 modeller som fanns de här åren. Så att det är ju en väldigt, väldigt udda. Men tack vare hjälpen av den här tittaren så lyckades jag få bygga ihop en fungerande av 3 stycken. Så det var oerhört tacksamt. Så den som nu än skickade med den här startmotorn, jag är otroligt tacksam för det. Verkligen. Det ryktas som att du har köpt någon vagn till den då? Jajamän, jag lyckades faktiskt också någon som hörde av sig. En som hade hittat en gammal, egentligen en gammal hästvagn, men den hade även gått bakom en EPA-traktor här i en grannby. Så att jag ska fara och hämta den, en traktorvagn från någonstans runt andra världskriget. Det ska det bli lite fräsigt. Vad ska du dra med den då? Tomluft. Är den färdig nu då? Förutom att du väntar på vagnen? Ja, det är den. Jag väntar bara på att de ska komma hit och göra besiktningen av den. Sen är den färdig. Jag har ju faktiskt lyckats få ihop några mil och jag har testat den i terräng. Jag har testat den där man knappt går och det funkar jättebra. Så jag förstår morfars filosofi med väldigt nedväxlad växellåda och utväxling. Så det funkar väl jättebra. Men hade han några fönster här eller var det bara någon plastskiva eller någonting? Nej, han hade ett fönster i bakkant. Så det hade han. Så nu när jag har kört i sommaren när det har varit riktigt varmt, då tycker jag det har varit för varmt in i kupén, för det finns ju ingen fläkt. Så att man avlider ju av transmissionsvärmen. Här har jag lyckats få tag på en 30-tals Kalanka domkraft. En sån här som man vrider och som med en hjälp av en utväxling in i den här klumpen så hissar man och sänker den här. Väldigt ovanlig. Det var en som bodde här i grannskapet som tyckte att den kunde jag behöva till min EPA-traktor. Så att ibland är det som man får lite tur när man håller på faktiskt. Så det var väldigt kul. Är de beprövade de här? Ja, amerikanska biltillverkare hade ju de här domkrafterna väldigt många år tills man använde den modellen som man rent fäste i kofångaren. Och då hissade man upp bilen både fram och bak i kofångaren, vilket dagens bilar skulle ha lite problem med. Förutom timmervagnen så verkar det bara ploppa upp mer och mer tillbehör till den här.
Ja, min kusin hittade en släpräfsa, så att förhoppningsvis får jag tag på en släpräfsa som morfar hade framför den här epatraktorn när vi körde på åkrarna och tog igen hö när han hade slagit. Du ser fästen nere på framaxeln i framkant där. Där monterade man den, och så sen när man hade fått ihop tillräckligt hö, då körde man och så till där härsan skulle vara, och så sen härsar man det höet. Förstår du varför man hade såna här på den tiden då? Ja, för grejen var ju att före epatraktorn kommer till så var det ju hästavagn som gällde. Och att gå från hästavagn till en epatraktor, det var ju få förunnat. Men det var ändå många som tog chansen och byggde om bilarna. För alternativet att köpa en traktor var otroligt ovanligt. Och de som väl köpte dem, de var oftast väldigt, väldigt välbärgade. För de kostade enorma pengar på den tiden. Så att det här var ett bra alternativ till hästen. Jag undrar om vi ska testa att veva gången. Allting är åtdraget, tändningen finjusterad och allting, även om den smäller lite grann. Men det är det bästa i alla fall som går just nu, och för besiktningen så ska det inte vara något problem. Avgasröret här, var kommer det ifrån? Det är nog något gammalt avgassystem från någon modernare bil som jag har hittat en dimension som passar gentemot grenröret, så att vi kunde göra klart. Så att det skulle vara helt och bra innan besiktning. Jag tänkte vi kan väl testa och veva igång den här traktorn. Jag har aldrig gjort det, så att det skulle vara lite roligt att se. Så att man inte får något bakslag och tappar fingrarna. Vi kör premiärveven. Jajamän. Vi ska bara se hur... Lite Chevrolet-märke du fick till där. Ja, det har varit ett litet bowtie-märke för att jag skulle få plats med den här... Nej. Jag skulle få plats med själva veven. Du, det var ju knappt ett helt varv. Nej, de är ju lättstartade när de är väl justerade in. Jag fick ju hjälp av några kompisar från Umeå som var här, Per och Torbjörn. Och då var det riktigt top notch. Hur många varv var det tidigare då? Ja, det har faktiskt hänt att jag aldrig har fått igång honom. Nu ska vi äntligen ut och rulla. Jajamän, nu kör vi. Man har ju en viss förståelse varför de satte fjädring på bilarna. Ja, det finns en poäng där. För det är klart, dåtidens vägar också med grusvägar. Det måste ha varit fruktansvärt. Men å andra sidan, det är att jämställa med som ett arbetsredskap för hästen. Det var alternativet, faktiskt. Du var ute och vände på asfalten här också för första gången ever. Hur kändes det då? Ja, med tanke på den här skakiga turen på en hyfsat jämn grusväg, så känns ju asfalten som rena en highway i jämförelse. Är det så att man kommer tillbaks till dåtiden? Ja, på något sätt faktiskt är det så. Jag tänkte vi kör väl. Det var ju så här morfar körde. Han körde ju på åkern. Det var ju här den gjorde sitt jobb. Tror han tittar ner på dig uppifrån där nu och ler? Ja, jag hoppas det. För morfar var en person som betydde mycket, och jag hoppas han ser det här. Då kommer han att ha rätt roligt. Det tror jag. Där förstår man ju också varför de satte en sån bekväm sittdyna, för den behövs ju verkligen i det här skakande. Ja,
det måste vara mycket fjädring i dynan. För annars blir det kroppen som är alternativet. Ländryggen. Ja, precis. Ja, det blev en kort men ändå så ganska nostalgisk tur för dig, eller? Ja, verkligen. Jag kände nu både lukten från en blandning av bensin, avgaser och jättevärme från traktorn, transmission och motorn. Då känner man ju precis, det var ju så där det var när man var liten, när man var åkte med morfar på slutet av 60-talet. Så det var en hyfsad nostalgitripp att bara köra på gräset. För det var precis så där det var. Jag ser någonting som saknas, ja. Och innan folk slänger kommentarer så kanske du kan berätta, varför sitter ingen LGF-skylt på? En kompis lånade LGF-skylten så att jag ska fara och hämta den imorgon så att den är färdig. Förhoppningsvis kommer de besikta till veckan. Jag hoppas det. Men vad kommer att hända med den här nu då när den äntligen rullar och så? Ja, jag kommer nog försöka ha den på lite utställningar och kanske fara på några gamla träffar. Men jag ska faktiskt praktiskt använda den lite grann både i skogen och på åkrarna. I en form som egentligen är nostalgiska skäl, kanske inte av praktiska. Men det är rätt roligt faktiskt att återuppleva det. Det var ju det han gjorde, byggdes för. En stark som en oxe, va? Ja, den är otroligt stark. Jag har ju provat och kört nu i våran skog här och det är inget problem. När det är lite jobbigt att gå, då kan man köra med den här.